Det är det bara en timme kvar i alla som ja. Genrep igen. Igen. Nu är det sjunde gången på raken som vi sitter så här och ska hoppas. I denna omgång. Ja, ja, i denna omgång. Så vi ska hoppas att det blir bra. Ja, men det känns bra. Vi behöver reaktion i salongen, publiken, skratten, förhoppningsvis applåder. Ja. Här sitter jag med min gamla, vad är det för kallas för, parhäst. Ja. Det har det blivit det senaste. Ja, det har jag hört också. Det är trevligt att vara par. Det var Hasse och Tage också. Ja, just det. Ja. Det inga dåliga föredömen. Janne, Singing in the Rain. Ja. Det är ju det vi ska hålla på med. Mm. När kom du på idén med detta? Egentligen lite förra hösten när det var klart att inbjudan stod fast att få vara på Borås stadsteater. Ja. Jag hade faktiskt tänkt att ha haft det lite lugnare höst, kanske göra någon mindre uppsättning eller ingen alls. Men så kom frågan från stadsteaterns ledning om att få göra en egen produktion här. Och då var det Sara Ljunggren som viskade i örat att Singing in the Rain, vad tror du om den? Och sen dess har det liksom bara, det är klart vi ska göra den nu när vi har de tekniska möjligheterna. Hur fixar man då med det? Det ska ju vara rättigheter och det ska ju vara kontrakt. Ja. Hur fixar man så snabbt sånt? Ja, ja, men vi fick ganska snabbt kontakt med förlaget i London och det var grönt med rättigheterna. Och då kan man börja sätta ner spadtaget så att säga. Inte för innan. Det ska väl ha förlupet en viss tid för innan den får sättas upp igen. Om den har gått på något annat ställe, va? Ja, den får inte vara för nära. Nej, sådär. Men, och så kollar jag, den har ju inte gått i Göteborg på 7 år eller vad det är, 8 år. Så att, och Malmö gick den innan dess. Så att det är liksom ingen konkurrens med städerna. Om du rangordnar de här musikalerna, Janne, var sätter du då Singing in the Rain? Alltså, det är svårt att jämföra. Hantverket är ju detsamma. Själva pjäsen, hur vi agerar och sjunger på scenen. Men rent tekniskt och utrymmesmässigt runt scenen här så är det ju mycket större här på Stadsteatern. Mm. Så det är klart att det är en nivå högre. Vad sa personalen här på Stadsteatern när du fick reda på att du skulle komma hit? Nej, men det var ju faktiskt från den konstnärliga rådet här på teatern, så jag kände mig väldigt glad att bli tillfrågad och lite smickrad. Och det har varit bra från ledning till hela personalen från första mötet vi hade faktiskt. Mm. När du har det här framför dig, du har en planering, Singing in the Rain, då tänker du precis, vem ska vi ha som så att säga Gene Kelly? Mm. Det var ju en knut. Jag tänkte att ja, du och jag, vi skulle kunna fixa det, du eller jag. Ja. Men det hade vi nog inte haft premiär denna hösten. Vi hade inte kommit upp på stolpen. Nej, jag fick tips genom Sara. Då som tipsar om Magnus Lundgren. Det är från Malmö som hon är studiekamrat med från Ballettakademin. Och han har ju dessutom varit understudy, ersättare för den här Don Lockwood-rollen både i Stockholm och Malmö. Så han blir ju väldigt glad att bli tillfrågad, vad jag förstod. Nu har vi märkt när vi har gått och jobbat med scencheferna och personalen så att det har varit oerhört gott samarbete. Ja. Väldigt professionella människor runt omkring. Lugnt och skönt. Och helt plötsligt så finns det grejer. Som det ska vara. Ja. Så det är skönt. Man behöver inte springa med allt själv. Om man jämför då genre på sånt där. Känner du dig lugn idag eller? Ja. Nästan för lugn. Så jag får gå ut och reta upp mig tror jag i korridoren. För jag ska ju spela Hollywood-regissör här. Mm. Och jag är ju uppe i det blå ibland. Ja. Och Roscoe Dexter. Ja, vansinnig på mina aktörer på scenen. Inte riktigt överens med din chef som jag är. Nej, men du är ju min chef i pjäsen. Ja. Simpson. Ja. Ja, Simpson. Ja, han är en hårt prövad man. Ja, han är inte lätt. Nej. Men och så här gott om plats, Janne, har vi inte haft på länge i våra loge. Nej du, det var länge. Vi har suttit sedan. Upp i trapphuset på Folkan, ja. Vi har suttit bakom scenen på Saga och knött. Men det var trevligt det också. Ja.
Men nu sitter vi i stora magasinet. Så jag känns nästan konstigt. Ja, nästan som en större bygdegård. Och nu ska du till och med få hjälp att sminka dig. Jag tog den chansen att bara sitta ner en kvart och bli förskönad, vet jag inte. Men jag blir lite bättre. Ja. Vi sparkar oss själva. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ska vi fortsätta här, Gunnar? Vi ska gå och titta. Bara alldeles bredvid så står hon här. Här har vi Kristina. Nu gick jag framför kameran här så man inte får göra det. Vad har du en sån här som förstora? Jag är blind utan glasögon, vet du. Kristina Backe, det är så här att vi har ju, ni ska veta det här, i ensemble så har vi sjuksköterskor, vi har barnmorskor, vi har allting och vi har till och med sådana som ska operera käkar och det skulle behövas. Ja, så sysslar jag med till vardags. Ja. Det är elak mot folk. Men nu är det så här, nu är vi framme vid... premiär. Ja, premiär och sånt där och genrep och sånt där som vi ska ha. Ja. Hur är det nu? Är allting klart? Du har hand om kläderna, ska vi säga då. Kristina har hand om alla kläder. Känns det klart allting? Ja, det gör det väl. Det är väl lite småpryttlar någonstans. Någon liten bling på någon dam eller någon halsduk som saknas på någon. Men det fixar vi till imorgon. Det är ingen storhet. Liten ensemble du har fått hand om. Nej, tack här. Du. Varje gång säger Jan, våran vän där inne, att det är inte så stort. Det är inte så stort. Varje gång tänker jag, ja. Vi har lite olika uppfattning. Nej, men vi använder ju mycket vad vi har i förrådet. Jag har sytt kanske 20 kostymer. Mm. Framförallt klänningar då. Här i kostym kan jag inte sy. Det ska ju vara Broadway. Ja, det ska vara Broadway. Ja. Och där har vi gjort alla enhetliga så att det liksom ska se ut som verkligen en sån här grej. Bob Foss liksom åt det hållet. Mm. Vad rör vi oss i för årtionde? 20-talet, slutet av 20-talet. Mm. Nästan övergång till 30-talet. Så att det är lite mitt emellan Charleston och 30-tals när det börjar bli lite längre och lite svängare i kjolorna igen. Finns det ju en del i ensemble som är oerhört lätta att beklä med kostymer och sånt här. Det är så. Ja, det finns alltid skillnader, men det beror ju på att vi är olika att klä på i vardags också. Ja. Så man får hantera det här problemet och så löser man det på något vis. När började, när sydde du första stygnet? Tidigt i våras? Ja, någonstans. Alltså, planeringen började redan i huvudet när Jan talade om vad vi skulle göra. Och jag som vanligt säger aldrig mer och så säger jag ja visst varje gång. Och då börjar det snurra i huvudet på en. Och så börjar man tänka. Och sen så, eftersom man vet ungefär historien så vet man ungefär vad man behöver i kostym. Så vet man aldrig riktigt hur många förs på våren. Hur många som ska vara med. Och sen så drar det igång. Mm. Kom här ska ni få se. Ska vi gå in och titta hur det ser ut? I sån här, det är alltid en knapp som går ur. Det är någon som behöver hjälp. Då har du en liten akut. En liten akutlåda här. Ja, titta här. Där vi liksom har, det är häftpistoler, det är tänger, det är säkerhetsnålar är en bra uppfinning. Det finns allt möjligt från tråd till dubbelhäftande tejp till, you name it. Ja, du får ju hitta på sådana här egna lösningar, snabba lösningar. Ja, visst. Det går sönder någonstans och då finns det ingen symaskin i närheten. Då får man lösa det på något snabbt vis. Jag vet att vi lagade Göran Ålfelt en gång som var med och spelade i ensemble en gång för väldigt länge sedan. Han kom in 5 sekunder eller 5 minuter innan ridån gick. Då hade det spruckit där bak. Han hade tack och lov en liten jacka så vi satte en tejp där bak och så in med honom på scen. Sen brukar folk tappa follar och sånt och är det häftpistol eller tejp eller något sånt där. Det går att lösa allting utan att det syns. Tänk om folk visste vad som händer bakom scenen. Ja, det ska, herregud. Och resonemanget är, man vet inte, man ser inte det på 20 meters håll så är det okej. Okay. Känner du dig lugn? Ja, jag är rätt så lugn. Det finns alltid något som kan bli bättre. Jag är aldrig nöjd, men så är det. Du har ju en roll här också. Ja, jag gör radioskvallertanten Dora Bailey. Hon är en bild av någon, va? Ja, Hedda Hopper, som var skvallerjournalist Vanity Fair, det var den andra. De var två damer där, Parson och Hopper. Men hon var skådis från början. Så hon började på 20-talet som skådespelerska. Och sen gick hon påhängsen typ. Ja, just det. Ja. Hon är verkligen sådär, det vet ju du. Jag går lös på det en stund här i pressen. Hon är väldigt nyfiken. Hon har koll på varenda skådis som finns och kan alla skandaler och vet vem som har lyft sig och vet vem som är ihop med vem och vilken förlovning i ordningen någon har ju sysslat med. Så att säga. Hon har full koll på folks sociala liv. Så. Finns hon idag, tror du? Nej, Hedda Hopper är död. Nej, men jag menar om hon finns typen. Ja, klart hon finns. De här finns överallt. Ja. Alltid. Det finns alltid någon. Det är bara att titta på någon som är hämt. Ja, nu kanske man inte ska säga så. Nej. Det finns sådana andra tidningar också. Tabloidsaker som man kan titta på i affären. Där finns det sådana fortfarande, skulle jag vilja säga. Mer eller mindre snälla. Hon var rätt snäll. Hon hade en egenhet, Hedda Hopper, om vi ska prata om henne. Hon gillade hattar.
Ser du? Det gör jag också. Yes. Då kör vi. Ja. Så. Vi går vidare. Vi går vidare. Ska vi ta Sara? Ja. Ja. Gunnar. Ska jag dricka mitt kaffe? Ja, det kan du göra under tiden. Jag ska bara... Nu rullar bandet. Nu har vi hittat en huvudrollsinnehavare. Sara Ljunggren heter hon. Hej! Hallå där. Oj, vad nära det kom. Ja, så här ser jag ut. Första gången vi träffas, det var, jag presenterade dig på Stora torget 1999. Åh, på talangjakten, artist i Borås. Det var i mitt glansdagar. Kommer du ihåg? Ja, det gör jag faktiskt. Vad sjöng du? Jag sjöng om musikal och jag var fast i musikalträsket redan då. Det var du? Ja, det var jag. Jag sjöng Whistle Down the Wind, gjorde jag inte det? Jo. Det har du uppskrivit någonstans. Jag har uppskrivit det. Ja, visst. Ja. Så sjöng du något med första uttaget, så sjöng du Esmeraldas sång. Ja, du påstår det, men jag påstår att det var på Bäckengymnasiet i Ringaren Notre Dame-musikalen. Jaha, man kom, ja. Vi får googla. Vi får googla. Vi googlar oss själva och ser vad som händer. Då hade du redan kommit in i musikalsängen då? Ja, jag var besatt av musikal redan då. Och det har inte blivit bättre sedan dess. Sen kom Mamma Mia. Ja, du ser. Berätta. Ja, jag gick på en audition och där satt det två skäggiga farbröder, Björn och Benny. De gillar mig. Så jag fick komma med i deras gäng. I 2,5 år körde vi Mamma Mia uppe i Stockholm och Göteborg. Mm. Inte nog med att du kom med i gänget, du spelade huvudrollen ett par gånger också. Ja, så för många? Ja, 56 gånger. Det har jag stenkoll på, för det var så roligt. Inte för att man blir glad att någon blir sjuk, men lite skadeglad blev man, för då fick man ju ändå hoppa in då. Ja, ja, ja. Och sen så vet jag, när jag satt och tittade på filmen, sen så tittade jag på rolllistan, då stod det Sara Ljunggren där också. Du menar att du satt kvar ända till slutet? Ända till runda där. För vi står nämligen sist. Var du med i filmen? Ja, min röst var med. Jag ser det. Ja, de höga tonerna, det är jag. Ja. Ja. Jo, men den svenska ensemblen fick då lägga körerna till soundtracket. Mm. Så jag har minsann varit på samma premiärfest som Meryl Streep. Ser du? Mm. Hon kände igen mig. Nej, det gjorde hon inte, nu ljög jag faktiskt. Ja. Du, Kathy Selden heter du här i den här musikalen nu. Vem är Kathy Selden? Kathy Selden är en tjej med stora skådespelardrömmar. Hon vill gärna spela teater, som det så fint heter. Och pratar vitt och brett om detta. Och man kan väl säga att hon får äta upp det där lite grann. Hon träffar ju då Don Lockwood, som är 20-talets stora filmikon i stumfilm. Och hon ser ju lite ner på detta. Men som sagt, hon får ju äta upp det lite också. Det var väl lite problem på den tiden att de som hade stumfilmerna, de passade inte in sen när det blev ljudfilm. Nej, de var alldeles för... Rösterna höll inte. Eller... Ja, det var för stora rörelser och det passade inte för de små medlens duk. Nej. Mm. Om du rankar musikaler... Sara, ja. Vad sätter du? 10. Det är så? Direkt. Den på en 10-gradig skala kanske ska tilläggas. Där slår Mamma Mia alltså? Ja, nu säger jag det. Den slår Mamma Mia. Och sen dag ett jag såg filmen Singing in the Rain så har jag alltid sagt att får jag välja en film, en musikal och se resten av livet så är det Singing in the Rain. Och det var innan jag visste att jag skulle vara med. Den har allt, den är ikonisk. Mm. Sen är det ju svårt. Alltså, alla mäter ju med filmens mått mätt, men jag tycker att vi kommer rätt nära, eller vad säger du? Oerhört nära. Ja. Det märkte vi på publiken igår. Ja, ja, visst gjorde det? Mm. Debbie Reynolds gjorde ju din roll. Ja. Underbara Debbie Reynolds. Du har sett filmen ett antal gånger. Alltså, jag kan inte räkna hur många gånger jag har sett den. Men jag har inte sett den sen jag fick veta att jag skulle vara med. Då håller man sig lite ifrån, då vill man skapa sitt eget. Och så. Ja. Musiken i musikalen, vad tycker du? Alltså varenda låt är ju en hit. Varenda sångnummer och dansnummer står för sig själv. Du kan plocka de här russinen ur den här underbara kakan och äta dem som de är. Håller du inte med? Känns det som att vi är framme nu? Att nu är det dags? Alltså man är aldrig framme. Man har alltid mer att jobba på. Och man vill slipa och slipa och slipa. Mm. Men jag tycker att vi gräddar den här kakan rätt bra. Ja. Den är färdig att ätas. Ja, det är det. Ja. Nu gör vi så här.
Nu, gott folk, sitter jag med en av huvudrollsinnehavarna här. Och som jag har beundrat här nu i ett par år. Ingemar Augustsson. Ska vi göra klart att vi är inte släkt? Tyvärr. Jag tycker synd om mig, för folk frågar mig, är det din pojk Henry? Nej, jag tycker inte synd om mig. Jag blir jätteglad. Behöver en extra pappa. Du, där, när du fick reda på den här rollen, Cosmo Brown, som du heter här, det skulle ju vara Stepp. Hur tänkte du då? Ja, jag hade sett filmen innan, men jag behövde ju bli lite uppfräschad, så då tittade jag på filmen och så blev jag livrädd. Så tänkte jag, det här går nog inte. Men eftersom att jag hade fått frågan så förstod jag att det var andra som trodde att jag skulle fixa det. Men just då så kände jag att hur ska det här gå? Det, jag har aldrig sett sån dans hela mitt liv. Fick du ta stepplektioner då, eller hur gjorde du? Du började ju tidigt alltså i... Ja, vi hade sex danspass, Magnus och jag. Han tog sig an mig och så körde vi sex gånger innan vi drog igång. Och det behövdes. För jag har inte tagit ett enda steppsteg hela mitt liv innan. Lite sugar började vi känna på det med Ulrik och jag. Vi kände nog båda två att vi hoppar nog gärna där. Ja. Ja. Ja, ni ska veta detta, gott folk, att ni som ska komma och titta på det, och ni är ju många, ni ska få se en kille här som, ja, man skulle kunna tro att du har steppat i 15-20 år alltså. Ja, då blir jag väldigt glad om du tycker det. Och de som känner igen filmen då, han heter ju Donald O'Connor, han som hade din roll där, och Make Them Laugh och sånt där, och hur är det med kondisen? Den har blivit mycket bättre. Har du gått ner i vikt? Jag har inte haft tid att väga mig. Nej. Men så mycket som jag har svettats under de här repen och nu under genomdragen har jag aldrig gjort det hela mitt liv. Mm. Så att någonting borde man väl ha gått ner. Men ja, jag kan ju säga att jag har mer fallenhet för att ramla än att steppa kanske. Där får jag kämpa mer, men ramla klarar jag ändå. Hur känns det nu? Är det genrep idag, Ingmar? Tycker du att det är dags? Ja, det är det. Nu har vi kört på så länge så att nu vill vi börja spela. Men vi hade ju mycket publik igår och man märkte att det håller riktigt bra. Uppskattades, kändes som att det uppskattades väldigt mycket. Så att det känns som att vi har något riktigt bra här som vi kommer att glädja boråsarna och resten av de inre tillresta. Känner du dig nervös? Nej. Ja, möjligtvis att jag ska ta mig igenom första numret då och överleva. Det är liksom nyckeln till resten. För jag låg ju 3 minuter här bakom scen efter det numret och flösade. Ja. Mm. Ja. Du har en liten stund på dig att hämta dig. Ja. Så nu har jag preppat hem med egengjorda mackor och sådär så att jag har riktigt med energi. Styrka? Ja. Då kör vi. Mm, det gör vi. Kom och kolla! Nu, här har vi en liten sminklås här bakom. Ja, där vi har, nu har vi fått sådana här elever som Ulrika som kommer här. Hon har fixat lite sådana här... Berätta snabbt vad det är för folk du har här inne, Ulrika. Vi har ju stylistelever. Ja. Som makeup- och hårstylistelever. Ja, var då någonstans? Från Drottning Blankas gymnasieskola. Ja. Som hjälper oss med hår och smink inför föreställningen. Och alla är ju så överraskade hur bra de är. Ja. Eller hur? Är det visst, du som har är fantastiska. En del, jag får inte ta åt mig alla det här. Vi hoppas det. Vi hoppas det. Nu ska vi gå in och prata med Tina. Vi ska gå in och prata med Tina. Här sitter en riktig diva. Oh, ja. Precis som en diva ska se ut. Strumpan. Tina Ren Wikström. Dina roller, vi började jobba ihop med My Fair Lady, du gjorde Eliza. Ja. Sen har vi jobbat ihop lite grann. Vad säger du om Lina Lamont som du gör här nu? En stumfilmsstjärna. Ja, alltså, jag kan ju säga så här att... jag har nog en, jag vet inte varför, men Janne har nog, han ger mig alltid roller, det är någonting med talet. Det vet ju du i My Fair Lady, där jag pratade på dialekt, fruktansvärt illa. Sen var det ju Vita Hästen, där vi även jobbade ihop, och då skulle jag läspa. Och sen nu då, som Lina Lamont, då är det väl extra allt, kan man nog påstå. Hon inte bara pratar fruktansvärt illa, hon är nog... lite korkad och hon säger en del konstiga saker så att en liten diva, om du tänker karaktären en diva,
som är i sin egen lilla egocentriska värld, mm, skulle jag vilja säga. Som, hon är bäst, tycker hon själv. Ja, och hon ser liksom inget annat, det är, nej, bara så. Hon är beredd att gå över lik. Absolut, absolut. Mm. Det är hon verkligen. För att hon är stjärnan. Jag pratade med Sara, hon hade ju tittat på filmen då med Debbie Reynolds ett antal gånger. Har du sett filmen också? Nej, jag har ju inte det i sin helhet. Jag har sett vissa sekvenser och sådär, men jag har inte sett filmen i sin helhet. Du har inte hämtat från filmen? Nej, jag fick rådet faktiskt av att inte titta på den för att hon var så tråkig i den här karaktären. Och det är väl så att på den tiden så var väl, då kunde man ju inte göra henne som vi gör idag. Alltså nu har man ju verkligen skruvat till den här karaktären Lina Lamont. Så att ja, de som har sett filmen kommer nog inte riktigt känna igen. Men det är bara bra. Men det är bara bra. Är bara, ja, bra. Man får sätta sin personliga prägel på det. Känns, hur är hon? Är hon svår att göra vacker? Nej, det är hon inte. Hon är supertrevlig och härlig. Känns det att det är dags nu, Tina? Ja, verkligen, verkligen. Vi hade ju publik igår. Och det var fantastiskt skönt att få den här responsen och det här gehöret. För nu har vi nött och vi har nött och vi har nött. Och det, man tycker att... De hårdaste kritikerna kommer ju alltid i familjen. Din dotter var här igår, vad tyckte hon? Ja, hon tyckte det var fantastiskt. Men hon lade särskilt märke till att jag har en replik som går så här. Kyss mig i arslet. Och den får jag höra en del hemma nu, alltså, ska jag säga. Den tyckte hon var fantastisk. Kan vi få ett röstprov också? Är den riktiga dialekten då? Nej, utan då tycker jag att man går och köper sig en biljett. Och då får man däremot ett riktigt röstprov. Vi ska suga på den karamellen lite. Du kan åtminstone säga att du är bäst. Ja, men det är jag ju, ja, eller hur? På... Säg det då. Ja, men inte på den dialekten. Nej, nej, nej. Jag måste lura. Nej. Då kör vi. Puss. Puss. Var på väg ut från föreställningen. Titta, farbror Henry här. Gott. Är vi klara? Här sitter jag med en huvudrollsinnehavare, kan vi säga. Det är vår regissör, koreograf, allt. Och världens godaste människa, Åsa Olofsson. Du, när du blev tillfrågad här på Singin' in the Rain, vad sa du? Hur tänkte du? Oj, tänkte jag. Vad spännande. Ja. Ja, nej, alltså jag kände ju att det här kan man ju inte tacka nej till. Nej. Att göra Singin' in the Rain och Stadsteatern. Det fanns ju inga tvivel. Hade du fått reda på vilka som skulle vara rollerna, besatta roller och sånt där? Ja, det fick jag reda på då. Huvudrollerna, så. Och det kändes ju fantastiskt bra. Mm. Hur mycket, jag antar att du har sett filmen. Ja. Hur mycket plockar man i sin fantasi då från filmen? Mm. Försöker du hitta egna? Ja, alltså man vill ju inte ta koreografier och liksom sånt från filmen, utan det skapar ju man sitt egna. Mm. Sen kan man ju få inspiration av filmen, och det är ju en bra början att titta på den för att liksom ha handlingen och hur man ska börja jobba och så. Men sen gör man ju sitt eget utav det. Mm. Och det har vi ju gjort tillsammans. Börja på grunden. Ja. Jag pratade med Ingemar Augustsson här innan, med hans stepp. Ja. Det är helt fantastiskt. Vilken resa han gjort. Fick du igång honom på detta, eller hur var det? Alltså, det var ju Magnus som började, ja, och försiktigt liksom ta de första steppstegen. Ja. Och det gick ju jättebra. Men du är ju på Studio och dansar, har ni stepp där också? Mm. Vi har inte det nu denna terminen, men vi har haft det. Vi har det lite till och från när vi får plats med det på schemat. Så du, Magnus, har alltså hjälps åt lite med koreografi och sånt där? Ja. Mm. Rena steppnummer och så har ju Magnus gjort. Sen diskuterar vi ju saker fram och tillbaka, och det har varit otroligt kul att kunna hjälpas åt. Mm. Hur har det varit här att komma in här på Stadsteatern och jobba med proffsiga aktörer och teknisk personal? Det är ju jätteroligt att få vara här och med så
kunniga människor. Alltså, det är ynnest att få jobba med dem. Känns det, alltså det här med orkester, det är ju som det är. De låter alltid så här. Ja, de skränar. Ja. En timme kvar nu. Hur känns det? Känns det bra nu? Det känns jättebra. Ja. Jag är jätteförväntansfull inför ikväll och det ska bli jättekul. Du satt ju ute i publiken igår och hörde reaktioner. Ja, det var, alla verkade jättenöjda och det är så befriande att få höra skratt och att det liksom går hem hos folket. Det är jättekul. Vad skulle du vilja säga till dem som sitter och tittar på det här nu? Kom och titta. Bara kom och njut. Det blir bra. Så. Du har lite sådär radioröst tycker jag. Jag jobbar 16 år. Ja. Nu sitter vi här med, så att säga, huvudrollsinnehavaren nummer 1. Magnus. Ja. Hur känns det? Nu är det alltså en timme kvar till genrep. Men jag beslöt mig precis för att jag inte ska känna efter. Ja. Jag tror på det. Men det måste ju kännas så här att nu är vi framme. Efter idag så tror jag att det känns så. Det är så. Men jag tror att vi behöver, jag behöver idag också. Har du alltid sådana här tankar innan en premiär? Att, nej. Slå ifrån tankarna? Eller? Nej, men grejen är, nej, det här är faktiskt ganska nytt. Uh-huh. För jag brukar inte vara nervös innan. Jag vet inte senast jag var nervös. Men det här, den här produktionen innehåller ju lite fler moment. Mm. Och lite större liksom, moment för mig än vad jag är van vid liksom, sen innan. Så att jag tror att, i och med att det är lite, jag känner mig lite pirrig faktiskt. Du gör det? Ja. Ja, men då var det känns det bra för oss också. Jag vet med mig att även om jag kan allt mitt, jag känner mig säker på det, men det finns grejer som kan gå fel. Liksom. Ja, ja. Men det, gör det, det finns det ju överallt. Ja. Ja. Ja, det är sant. Du, men, ja. Från Malmö och Singing in the Rain, det är ingen nyhet för dig va? Nej, jag har gjort den 2 gånger tidigare. På Oscarsteatern i Stockholm och på Malmö Opera. Mm. Och då var jag understudy, som det heter, för huvudrollen. Det vill säga om någonting... om någonting hände, om han blev sjuk eller skadade sig, så hoppade jag in. Gjorde du det? Aldrig. Det var inte så. Du pratade jag med... blev varnad kanske 30-40 gånger, men det blev aldrig inhopp. När du blev tillfrågad då av Hjalmarsson här och spelade här i Stockholm, hur tänkte du? Alltså grejen är att jag var en dag från att skriva på ett annat kontrakt. Så var det. Ett annat jobb, ja. Men jag kände ju direkt, först hade jag lite svårt att ta Sara på allvar. För det var lite luddigt när hon kontaktade mig. Så det var inte riktigt klart, utan hon bara liksom slängde ut en krok. I rättan tid får man ju säga. För hade hon väntat några dagar så hade jag inte kunnat. Men sen fattade jag liksom att shit, det här liksom är på allvar. Så jag ringde upp den arbetsgivaren och sa att okej, jag måste avvakta lite liksom, innan jag kan skriva på. Och sen gick det ganska snabbt och jag kände egentligen att det aldrig var någon tvekan. Det andra jobbet var på hemmaplan och det var ett längre kontrakt. Men jag kände att det här kan jag liksom inte... Jag kan inte tacka nej till detta. Don Lockwood är en drömroll. Ja, det är min absoluta drömroll. Man får dansa, man får steppa, man får sjunga, man får skådespela. Och det är en baritonroll, jag är bariton. Alla andra är ju så här, det är ju alltid tenorprinsar och så här. Så att jag kan ju aldrig göra någon annan roll. Men sen är det också att det är lite grann så här öde och tredje gången gilt. Varit understudy 2 gånger tidigare. Så det kändes som att det var menat att vara, att bli. Har man inte också en undran då, vad är det för ensemble jag kommer till och vad är det för folk jo, runt omkring? Jo, det var jag. Jag var jättenervös inför kollationeringen. Mm. För då hade jag bara träffat Ingmar, Åsa och Sara innan. Men jag skulle vilja nästan säga alltså typ så här 10 minuter in innan vi satt och läste så kände jag att inga problem, det här kommer bli bra. Men man vet aldrig, för amatörsällskap egentligen brukar vara bättre kan jag tycka, för att de har så här en förbehållslös kärlek och lust för att de gör det, för att de tycker om det, för att de älskar det. I branschen så kan det ju ofta bli så här, det är mycket pengar som styr, det är mycket armbågar, det liksom finns andra moment. Det är klart att man älskar det och tycker att det är underbart och kul, men det finns liksom andra faktorer också som inte finns här. Så att många av de bästa produktionerna jag har sett är halva amatörproduktioner, för att det finns en sån en lust. Men sen vet man ju aldrig, det skulle ju kunna vara att man kom hit och så var det ett gäng ifrån Ankeborg som skulle sätta upp det här, men det var det inte. Nej. Vi pratade med Ingemar Augustsson här om det här med att
du satte igång och steppade med Ingmar. Hur tänkte du från början? Han har aldrig steppat. Nej, jag fick en chock eftersom att jag vet ju exakt vad som innebär. Vad det innebär. Du har hållit på ett antal år. Ja, jag har hållit på ett antal år. Jag har väl steppat i 18 år. Och jag vet ju också vad Singing in the Rain innebär. Jag tycker att sätta upp en produktion av Singing in the Rain som jag vet har gjorts, men att man tar bort steppen, det tycker jag är lite fel. Jag tycker liksom att det hör till. Ja, men jag tycker nästan det. Det hör till. Och så frågade jag ju då Sara Ingemar, hon hade jobbat med honom förr, och han är jättebra och jättetrevlig och superduktig musikalisk skådis. Men han har ju aldrig steppat liksom, och knappt dansat. Och det blev väl lite så här, men som tur är så är jag stepppedagog, stepplärare. Jag undervisar stepp, har gjort det i över 10 år. Så jag kände att det här fixar jag. Jag har ju liksom 60-åriga pensionärer som jag står och steppar med. Så jag tänkte att hur illa kan det vara? Och han har ju verkligen legat i alltså. Verkligen. Så att han skaffade sig ju en liten, det var en liten dipp där han skaffade sig en liten benhinneinflammation tror jag. Det är lätt att få sånt. Ja, väldigt lätt. För att du jobbar ju med en helt annan typ av muskler som du i stort sett inte använder annars. Stepp är väldigt speciellt. När vi satte igång, vi tjuvstartade redan i april och så körde lite grunder och lite så. Sen tog vi det sakta och successivt därifrån. Ja. Ja. Magnus. Så det har varit en resa kan man säga. Vad sa du? Det har varit en resa kan man säga. Det har varit en resa. Ja. Och du startade den resan, vi är nu snart i mål. Det är helt otroligt. Alltså vi har varit på sen i april. Ja. Och vad är det nu? Slutet på, vad är det? Oktober? Ja. Nej, september. Längtar du ner till Malmö nu igen eller ska du stanna i Borås? Nej, jag kommer inte flytta hit permanent. Men jag gillar Borås jättemycket. Jag tycker det är supertrevligt och charmigt. Jag gillar småstäder. Inte varit här, jag var här när jag var barn på Borås djurpark. Men och sen, nu kommer jag ju pendla liksom, Malmö och Göteborg under hela den här perioden. Kan jag berätta att du har ju också, ja, som du säger, lite kurser och sånt här i Malmö? Ja. Många elever. Undervisar. Jag kommer, alltså så här kommer min höst se ut, håll i dig. Jag undervisar måndag 2 eller 3 klasser, tisdag 3 klasser, onsdag 2 klasser och sen tar jag tåget upp, kör föreställning torsdag, fredag, lördag, söndag är jag ledig. Den 7:e dagen vilade han, jag. Det var så man ju kunde i sin ungdom, nu gör det man. Jag närmar mig raskt det stället i livet där man inte kan, men jag tänker inte på det heller. Jag kör. Ja. Magnus, nu kör vi. Ja, vi kör. Woo! Gott. Kul. Som vi säger.
god afton kära publik. Det här är Dora Bailey från Hollywood. Vilken kväll mitt herrskap, vilken kväll. Varenda stjärna här inför kvällens världspremiär av Monumental Pictures nya film De kungliga skojarna och paret Alla vänner. Då är förstås filmen två stora stjärnor, Dolla och den lilla damen. Nu kommer, nej det är inte de. Det är den vita dukens legendariska lilla ylhetta Zelda Sanders och hennes nya kärlek Jake Camelot Spendrid den tredje. Det är dess nionde förlovning i år och många tror att det kommer hålla hela kvällen. Och nu kommer den lycklig nylyfta Mary Margaret och hennes ja, det är faktiskt deras eviga föreslagare Barodland och Vedelat och Lång. De har redan varit gifta i två veckor och de är fortfarande lika lyckliga som när de är nygifta. Fråga dig bara vad som spricker först. Alltså äktenskapet eller ansiktet. Och här kommer den. Här kommer Olof Simpson med sin förtjusande hustru. Han är den prominenta producenten som har gett oss alla de fantastiska Lockwood Lamont-filmerna. Ja. Och gnister av begåvning är förstås också deras geniala regissör Oscar Dexter. Ja. Vem som kommer nu då? Åh, här kommer Cosmo Brown. Det är Dons bästa vän. Det är han som spelar piano i studion.